Eriksson har med sig Johan Larsson. Nära att han får tag i bollen istället. Ishizaki som skruvar den i mål! Ja, det är ett väldigt vackert mål av Stefan Ishizaki. Han har fått skjuta in sig ett par gånger nu. Stefan Ishizaki är tillbaka med besked. Gör mål igen. Gjorde ju mål i hemmamatchen. Skottläge. Bra sådant i mål! Ja, det är en underbar träff från Anders Svensson. De gör 2-0 till Elfsborg. Nu får vi ytterligare ett vackert mål. Den här gången från Anders Svensson. Perfekt träff. Ishizaki. Spelar Martin Eriksson, får tillbaka bollen. Avdic. Denny Avdic skjuter i mål! Avdic målfon sitter i. 13 mål på 16 matcher i Allsvenskan. Nu gör han också mål i Europa League. Ett vackert anfall. Samspelet mellan Ishizaki och Eriksson och så Avdic. En elegant placering. Spelaren mot Nordmark som tar sig in i straffområdet. Fint gjort. Och då har vi 4-0. Vilket inhopp av Daniel Nordmark. Behövdes inte lång tid på planen för att Daniel Nordmark skulle sätta sin prägel på den här matchen. Ett fint mål. Avdic. Bra spelat mot Larsson. Keane finns i mitten. Får han passningen också. James Keane kan göra 5-0. Och det gör han också! Inte långt ifrån att Jovanovski räddar den bollen. Det hade ju varit en jättemiss från James Keane, men bollen letar sig över mållinjen och 5-0 för Elfsborg. James Keane gjorde ju mål även i förra omgången i hemmamatchen mot Iskra Stahl. Nu gör en mål igen. Fin passning från Avdic i första läget.